snälla. Jag har alltid haft Göteborg som mitt favoritställe att föreläsa på. Bara en sån här varm välkomstapplåd som bekräftar ju att jag alltid har tyckt helt rätt när jag gillar Sveriges framsida. Den här kvällen är jättespeciell för mig. För det första, ja det sa jag den. Göteborg är mitt favoritställe att föreläsa på. Men det är också speciellt för mig för att det här är första föreläsningen som jag håller sedan karaktärsmordet på SVT. Jag tror att ni alla känner till vad som hände när de vallrar för mig. Och idag har jag inte tänkt föreläsa om karaktärsmordet, för jag tycker det här som jag egentligen ska föreläsa om, virus och vacciner, det är mycket viktigare fråga än att jag ska försöka liksom få sympatier för det som skedde. Så att jag tänker så här, vi kör en frågestund efter mitt föredrag. Och vill ni ställa frågor då om det som hände, så är ni välkomna att ställa frågor och jag svarar dem så gott jag kan. Många har ju trott att det kanske slog undan benen på mig, den här varraffningen. Och många har skickat mejl till mig och skrivit, snälla Linda, kom tillbaka för sådana som du behövs. Jag har aldrig försvunnit någonstans. De slog aldrig benen under mig. Men jag har varit väldigt upptagen sedan det hände med en del andra saker som så småningom också kommer att bli officiella. Så att jag har helt enkelt inte haft tid att vara så pass offentlig som man kanske förväntar sig att jag ska vara. Sen har vi haft en hel del coronarestriktioner som också har omöjliggjort sådana här tillfällen som vi har här ikväll. Men nu har de släppt på kopplet lite grann, så då får vi ju passa på. Så får vi se hur länge det håller i sig innan de drar åt snören igen. Sen också, ytterligare en orsak till att det är en väldigt speciell kväll för mig, så att jag har omarbetat min föreläsning. Och det har varit ett himla jobb de här senaste veckorna. Och jag är ju faktiskt lite nervös. Kommer jag att kunna hålla tidtabellen? Hur kommer det här att ta sig emot? Så ni får jättegärna sen efteråt ge respons. Tycka att ja, men det här var onödigt, det där var svårförståeligt. Eller kan du förklara lite närmare den här grejen? Och så vidare, så att det blir precis det som folk liksom kan ta till sig. För det har alltid varit mitt mål. Prata på den nivån så att alla kan förstå. Ja, man får ta bilder. Och som ni ser så har vi kameror här idag. Ingen är någon vallraffande journalist. Det här är Olavi som står där och filmar. Om inte ni vill synas och ni märker att kameran på något vis kanske riktas mot er, så kör ett tecken. Ni kan köra det här. Det är enkelt. Då ser han det sen när han ska redigera och vet att ja, men där ska jag. Hon eller han får inte synas. Han tål sånt. Han är härdad. Ja. Så. Alltså jag vet inte hur pass mycket jag egentligen behöver berätta om mig själv. Lite kort bara. Jag har 5 barn. Den äldsta är 16. När hon var 2 år fick hon en allvarlig vaccinskada. Och det blev början till hela min kontroversiella resa. Sett ur allmänhetens blickpunkt. Så att jag är ju inne nu kanske på 15 år så småningom som... Ja, 2009 blev jag officiell vaccinkritiker. Då gick jag ut i media så att säga. Så sen dess har jag hållit på öppet med de här frågorna. De här 2 senaste åren som jag varit väldigt speciella, så har jag börjat inse någonting som jag faktiskt egentligen inte har fattat innan. Och det är en väldigt stor sak. Och det har väldigt mycket att göra med vacciner. För jag brukar vara en sån som vill gå till grunden med allting. Ska jag göra någonting, gör det till 100% eller så får det vara. Och så insåg jag för 2 år sedan när covid-19 ramlade över oss. Att oj, det här huset där jag trodde att jag liksom hade verkligen blåst ut allting. Jag började från bottenvåningen och gick upp för trapporna och fortsatte där med rensa rent hus med vaccinmyten. Det hade faktiskt en källarvåning. Och det är den källarvåningen som vi ska blåsa ur idag, första delen. Och
Det är väldigt många som kommer att tycka att det här blir väldigt jobbig information. Väldigt obekväm information. Kognitiv dissonans är ett begrepp som ni kanske är bekanta med, och det är bara när ingenting stämmer överens med det som ni har lärt er tidigare. Och det finns sannolikt många alternativterapeuter som kanske rent av kan känna sig lite kränkta, osäkra, tycka att nej, men det här förstör allt det som jag har byggt upp min verksamhet kring. Och kom ihåg att det här är ju ingenting som är personligen riktat till någon, varken inom sjukvården eller alternativterapin eller överhuvudtaget, utan det är bara så här att en obekväm sanning som måste sägas i alla fall. Och jag säger hellre en obekväm sanning som gör att folk kanske ryggar tillbaks än att jag står och ljuger och får ryggdunkar. Så, med de orden sagda så hoppas jag att ni är redo. Kvällens upplägg. Vi ska hålla på ungefär en timme till då och prata om virus, som är alltså det nygjorda i mitt föredrag. Sen så blir det då en 20 minuters paus med fika, och under den pausen så ska ni handla så det står härliga till, för där står mitt favoritförlag Anarkos. Säg hej till publiken, Peter. Där är Peter. Han säljer den här boken som heter Vaccinationer, risker och skador. Och det här är i princip den enda svenska boken i sitt slag om vacciner och deras risker och skador. Så vill ni ha en bok på svenska med mycket referenser till publicerade studier, så är det den här boken ni ska satsa på. Sen finns där också tidningar, 2000-talets vetenskap. Extra, extra, extra pris ikväll på dem. Ett nummer för 20 kronor, sen får ni tre för 50 kronor. Lösnummerpris är 80 kronor styck, så ni vet, passa på. Så jag får omöjligen med mig alla tidningar hem till Finland i alla fall, så ni får rädda mig lite. Sen ska vi prata om vacciner, och ni som tidigare har varit på mina föredrag, så, eller mitt föredrag, jag har i princip haft samma upplägg alltid, ni kommer att känna igen del 2. Det är en komprimerad version av de tidigare föredragen jag haft om vacciner. Och sen är det tänkt att vi ska ha frågestund, och ni ser 15 minuter. Jag vet att det brukar finnas mycket frågor ibland, och sen har jag en obotlig mundiarré själv också. Så, alltså vi har möjlighet att dra över lite grann, men jag vet ju, ni kanske har fixat barnvakt och sådär, så att vi siktar in oss på 21. Och sen så kommer Peter också att finnas kvar, så ni kan handla mer om ni inte hinner i pausen. Då ska jag inleda med ett citat. Voltaire sa så här: läkare föreskriver mediciner som de vet lite om för att bota sjukdomar som de vet mindre om hos människor som de inte vet någonting alls om. Nu kan ni väl tänka, ja men det här var ju på 1700-talet. Det är ju helt annorlunda nu, för vetenskapen är så fantastisk och vi har lärt oss så mycket. Jag tror att när vi knyter ihop säcken i slutet så kommer ni att inse att tyvärr så har det inte hänt så mycket på den medicinska fronten. Vi ska prata om några fundamentala brister först, för att vi ska få en grund att stå på. De här punkterna så ska jag kunna utveckla väldigt mycket, men vi tar det kort. För det första så vet ni kanske att människan betraktas som en maskin. Och man har svårt att se helheten, det vill säga det holistiska. Har man ont i ett knä så söker man fel i knä. Fast egentligen kan det hända att man har upplevt någonting traumatiskt som gör att värken kanske sätter sig i knä. Men det här, de vill alltså gå in gärna och kolla på knä bara. Och sen så kanske de inte tar hänsyn till att när man går in och gör någonting i knä så kanske det kan påverka en annan del av kroppen istället. Studier, de utförs på död vävnad. För att elektronmikroskop, som är dagens melodi, de kan aldrig titta på levande vävnad. Och vi människor får man väl betrakta som levande varelser. Så det är ju inte direkt representativt alla gånger, och för att inte tala om alla dessa procedurer som man måste utsätta celler för innan man kan elektronmikroskopera dem. Man hävdar också att kemiska gifter kan bota oss, vilket ju
inte behöver någon mycket närmare förklaring. Vi har en uppenbar kortsiktighet i såväl kliniska studier och i olika försök och prövningar. Och ser man att Alvedon har hjälpt huvudvärken inom 30 minuter så kan man tänka, ja, det botar min huvudvärk. Men frågan är ju om det faktiskt var brist på Alvedon som gjorde att man hade den här huvudvärken i första hand. Man menar att ett sätt med symptom borgar för en slags sjukdom och den har en slags orsak och vi har en medicin som hjälper. Alltså, vi har ett virus som har förorsakat mässling och då kan man kanske ingen medicin mot mässling, utan medicinen är att vi ska vaccinera oss mot det här viruset som förorsakar mässlingen. A pill for an ill har ni kanske hört. Man har väldigt svårt för att tänka sig att samma orsak kan ge olika slags symptom hos olika människor. För att vi är alla unika individer. Vi kör one size fits all. Det är rätt vanligt att ett litet spädbarn får samma dos vaccin som en femåring. Och den moderna medicinen tillåter ju ingen konkurrens. Därför att konkurrensen klassas som kvacksalveri. Och det kan man ju tänka sig, vad har de för rätt att bestämma att allt annat är kvacksalveri? För i alla andra branscher så heter det att konkurrens är utvecklande, konkurrens för industrin framåt. Det sporrar dem att utveckla sina produkter bättre och bättre. Men sen har hela den moderna sjukvården ingen konkurrens alls. Vi för en krigföring mot naturen och ja, vem tror ni att vinner i slutändan? Nu ska vi gå in och börja det här riktigt spännande för idag. Germ theory. Det finns inget bra svenskt namn tycker jag, men jag hittar på ett namn här. Det här är min idé, bacillteorin. Vad är då germ theory? Jo, det är helt enkelt uppfattningen att bakterier och virus är ondskefulla och smittsamma och orsakar sjukdom. Där har ni germ theory i ett skal. Och då tänker ni kanske, ja, det är väl klart. Och det tänkte jag också fram tills för cirka 2 år sedan. Germ theory slog igenom på 1800-talet. Genom viruspåhittaren Louis Pasteur och Robert Koch. Och de var båda faktiskt lurendrejare. De här har ganska hög status idag, det vet ni säkert. Pasteurs namn känner ni förmodligen igen från pasteurisering. Det var han som kom på att man ska pasteurisera mjölk, det vill säga hetta upp den för att förhindra att vi smittas med tuberkulosbaciller. Som han då menar att fanns i mjölken. Robert Koch, han var tysk. Det är han som tillskrivs äran då till exempel för att ha kommit på hur man kan fotografera bakterier genom att färga dem under mikroskop. Och det har Robert Koch gjort och det ska han ju förtjäna äran för. Men sen har han hittat på väldigt mycket annat också som inte alls är sant. Det jag kan säga om Louis Pasteur är att under hela 1800-talet när han var väldigt stor och viktig och lade grunden för så mycket inom den moderna medicinen så vägrade han att någonsin visa sina privata anteckningar och noteringar gällande den så kallade forskning som han gjorde. Och när han dog så gick ju hans enorma förmögenhet i arv. Och i hans testamente så stod det också att hans efterlevande aldrig får visa hans privata dagböcker för någon. De här har ju gått i arv. Och så sent som på 1990-talet så var det en av hans efterlevande som valde att bryta mot det här. Och lät publicera hans privata böcker och noteringar. Och där berättar han ju själv att han har fullständigt begått forskningsfusk och ingenting är sant.
av det han har lärt ut. Och det var därför som han vägrade visa det så länge han levde. Och det som är så intressant är att det här borde ha orsakat en enorm uppståndelse inom medicinen och inom forskarsamhället. Att en av kungarna inom den här branschen faktiskt erkänner sitt eget fusk. Han skrev till exempel att han gjorde så att när han skulle jämföra vaccinerade och ovaccinerade djur, så förgiftade han med flit de ovaccinerade för att det skulle se ut som att de dog av sjukdomen på grund av att de var ovaccinerade. Monoformism, som står inom parentes, det var deras syn på baciller. Det betyder att en bakterie bara kan ha en viss form och se ut på ett visst sätt och uppträda vid ett visst tillstånd. De gav namn på olika bakterier. De trodde att det var olika bakterier, allting som de hittade. Det är monoformismen. Och det är det som vi lever fortfarande med till största delen. De hade motspelare. Vi har Antoine Bechamp, Gaston Naasson, Royal Rife, Günther Enderlein. Det finns flera. De förespråkar något som kallas för pleomorfism. Och pleomorfism innebär kort sagt att en bakterie kan genomgå flera olika faser. Förvandlas. Först är den på ett sätt, varpå terrängen, miljön förändras så att den inte kan leva på det sättet längre, utan den måste byta skepnad och börja se ut som en annan slags bakterie, fast den är samma bakterie. Och sen kanske miljön förändras igen. Och den har många olika cykler, men det är fortfarande samma organism. Och vi har, det här kan man ju bara se om man studerar levande vävnad. Så då förstår ni också här att det har blivit en enorm konflikt. Och att då förstår ni också varför studerande av levande vävnad totalt bojkottas inom sjukvården. Ni har ju en hjälte härifrån Göteborg som studerar mikroskopera levande blod. Och ni kanske känner till honom, läkaren. Ja, Erik Enby. Han lämnade ju tyvärr jordelivet förra veckan. Det har ni kanske hört. Men Peter Pettersson har Erik Enbys bok om sitt liv. Så att om ni är intresserade av att läsa den, så vet ni vad ni får tag i den ikväll. Germ theory kallas också contagionteorin, contagion, smittsamt. Man kan också höra infektionsteori. Och den är alltså typiskt krigsorienterad. Och den finns inte i ayurvedisk medicin. Det är lite intressant faktiskt. Krig är ju alltså då att vi för ett krig mot bacillerna, virus och bakterier. Virus, det hittades ju på i slutet på 1800-talet. Men då hade man fortfarande inga elektronmikroskop, så det var mest bara baserat på tro. Nu ska vi titta lite närmare då på virus. Vad är virus egentligen enligt den officiella förklaringen idag? Jo, man säger att det är mycket små parasiter. En del kallar dem för parasiter. Andra säger att det är helt döda ting. En del liksom menar att de är ett mellanting mellan död och levande. Det är väldigt oklart, för den här blir man ju lite misstänksam. 1000 gånger mindre än bakterier. Man säger att de invaderar och omprogrammerar värdcellen så att värdcellen blir till en virusfabrik och så framförallt då skapar sjukdom och är smittsamma. Och vi ska titta på det så här fint på en bild. Ja. Här kommer då alltså det här döda tinget som inte har någon slags egen förmåga att förflytta sig, ingen propeller, inga ben, men plötsligt, trots att det är dött, så kan det målmedvetet söka sig till en cell i vår kropp. Ta sig in i cellen, varpå den kapar cellens kopieringsfabrik. Kopiera sig själv. Ta sig ut ur cellen. Cellen exploderar och dör. Det här är den officiella versionen. Och av det här så ska vi bli sjuka. Ingen har någonsin förklarat varför det här förorsakar sjukdom egentligen. För våra celler dör
i massor varje dag. För det är så vår kropp förnyar sig själv. Celler dör, nya kommer till. Men det här gör då alltså oss 20. Robert Koch, som jag var inne på redan, från Tyskland. Han gjorde sig relativt känd med sina postulat, som egentligen inte alls var hans. Det var en man som hette Henle som hade skrivit ner de här postulaten. Men det var Robert Koch som snodde dem och gjorde dem till sina egna. De här är fortfarande grunden idag för hur man ska gå tillväga för att försäkra sig om att en smittsam sjukdom faktiskt är smittsam. Och att vi har en bakterie eller virus som förorsakar sjukdomen. Och då börjar man så här. Det här är väldigt logiskt tycker jag. Mikroorganismen måste hittas rikligt i alla organismer som lider av sjukdomen. Men de ska inte hittas i friska organismer. Rätt logiskt tycker jag faktiskt, eller jättelogiskt. Om det är den som förorsakar sjukdomen, då ska den ju inte finnas i friska organismer. Och den ska hittas i alla som är sjuka. Sen kommer nästa då. Mikroorganismen måste isoleras från den sjuka organismen och odlas i en ren kultur. Okej, varför då kanske ni tänker? Jo, därför att den odlade mikroorganismen ska förorsaka samma sjukdom när den introduceras i en frisk organism. Det är ju rätt logiskt. Och sen, mikroorganismen måste isoleras på nytt från den med flitsmittade värden och konstateras vara identisk med den ursprungliga sjukdomsorsakande mikroorganismen. Vad är uppfattning kring det här? Känner ni att det här stämmer på bakterier? Känner ni att det här stämmer på virus? Tror ni man har klarat av att fixa det här kring bakterier? Jag hörde några ja här. Det trodde jag också. Faktum är att det har strandat redan på nummer ett. Där redan har vi strandat med alla så kallade bakterieorsakade sjukdomar. Därför att de bakterier som man påstår att orsakar sjukdomar, de kan hittas rikligt i friska individer och vi kan ha individer som är sjuka utan att man hittar den här bakterien. Däremot så lyckas man bra med tvåan när det gäller bakterier. Man kan isolera bakterier och man kan odla dem. Men man har aldrig lyckats med steg nummer tre. Det vill säga överföra denna odlade bakterie till en frisk värld och förorsaka samma sjukdom. Aldrig. Och när jag fattar det här så känner jag verkligen att det svajar till lite för mig. Om vi tänker virus då. Tror ni man har lyckats med virus? Nej. Man har aldrig någonsin ens hittat detta virus som man påstår att förorsakar sjukdomarna. Vi kommer att prata om kostpostulat nummer två ganska mycket. Därför att när ni läser vetenskapliga studier så kan ni se såna här studier som den här från Nature 2003. Koch's postulates fulfilled for SARS virus. Alltså Koch's postulat fulfilled, alltså vad heter det på svenska? Uppfyllda för SARS virus. Och då tänker man så här, står de där och ljuger rakt ut eller vad är det frågan om? För nu har jag ju precis sagt att man aldrig har klarat av att isolera ett virus och hitta det i en sjuk människa eller frisk heller för den delen. Det här beror på ordet isolera. Om jag frågar av er så här, vad tänker ni på när man säger att man har isolerat någonting? Kan jag få en definition? Utmärkt. Separation från allting annat. Och det är väl så som vi allihopa uppfattar
isolering. Och slår man upp det i en vanlig ordbok så står det så här. Isolate, especially to separate from another substance so as to obtain pure or in a free state. Så det är ju ganska klart. Problemet är att virologerna, de använder nyspråk. Nyspråk kanske ni känner igen från George Orwells 1984. När man förvränger språk och ger en ny innebörd till viktiga nyckelord för att kunna förvilla befolkningen. Det är nämligen så här att för virologer så betyder att isolera ett virus. Det betyder inte alls att man separerar det från allt annat. Istället så går det till så här i virologernas värld då man isolerar ett påstått virus. Vi börjar med en sån grej. I det här fallet så är det här lungvätska taget från en sjuk person. Sen häller man den här lungvätskan i en så kallad cellkultur. Och den cellkulturen består exempelvis av celler från apnjurar. Den kan bestå av cancerceller från mänsklig lever. Av njurceller från människofoster. Och så ser ni human lung cancer cells. Och jag har ju klippt det här. Det här är faktiskt klippt från studien när de isolerar det så kallade SARS-CoV-2. Då hade man den här cellkulturen. Sen viktigt också, ser ni, det kommer en pil där underifrån som pekar på antimycotics. Det är antisvampmedel och även, ser ni, sträcker där innan antibiotika. Det är inte understräckat där, men det är väldigt viktigt att vi förstår att man tillsätter antibiotika och svampdödande medel i den här cellkulturen. Hit blandar man alltså lungvätskan från en sjuk person. Sen så låter man det här stå och gotta till sig några dagar. 5 dagar eller så. Sen så letar man efter någonting som kallas för en cytopatisk effekt. Och vad är då en cytopatisk effekt? Jo, det betyder att man ser tecken på att cellerna dör. Cellerna börjar falla sönder. Och vad har vi gjort då? Jo, tada! Då har vi isolerat ett virus. Så nu har ni grunden för vaccin. Den här soppan så säljer de sen till vaccinindustrin och säger varsågod, här har ni ert virus som ni kan göra vaccin av. En viktig sak som jag ska tillägga är att i den här soppan tillsammans med prover från den sjuka människan, så länge det står och gottar till sig så svälter man också cellerna. Man har antibiotika och så drar man bort näring från dem. Okej, kom ihåg det, för det är viktigt. Den här metoden introducerades av en forskare som hette John Franklin Enders år 1954. Och det här är grunden för all så kallad virusisolering som sker idag. Alla har gjort som John Franklin Enders gjorde år 1954. Och då var det fråga om mässlingsvirus som han isolerade på det här sättet. Grejen var bara den. Att Enders, han skriver i sin egen studie att fast egentligen så kan han ju inte vara jättesäker på att det var ett virus i den här vätskan från den sjuka människan som åstadkom
att den cytopatiska effekten, det vill säga att cellerna dog. Det kan ju faktiskt ha varit någonting annat i den här cellkulturen som förorsakade det här cellsönderfallet. Sen hade han ett till problem i sin egen studie. Nämligen att när han gjorde en kontrollstudie utan själva sjukdomsorsakande vätskan. Vätskan från en sjuk person. Så hände samma sak. Och det var ju lite jobbigt. Och det här skriver han i sin studie. Att ja, men det här måste utredas bättre. Men sen fick ju han Nobelpriset. Inte för den här studien, det var för någonting annat. Men vem ifrågasätter väl en Nobelpristagare? Så han kom ju undan med det här. Ja, och vad gör man då med den här så kallade isolerade virussoppan? Jo, då låter man en mjukvara läsa in alla genetiska koder som hittas i den här soppan. Och vad har vi då? Jo, vi har en jättestor låda med legobitar. Problemet är bara att det finns ju ingen ritning på vad som ska byggas av de här legobitarna. Om man upptäcker ett nytt virus, ja, hur ska vi bygga ihop ett nytt virus? Vi har ju ingen ritning på det om man precis har upptäckt det. Och det är väldigt svårt att ha en ritning på någonting som vi aldrig någonsin har isolerat. Man kan ju aldrig ens vara säker på att det ingick ett så kallat virus i den här vätskan från den sjuka personen. Det är ju bara någonting man antar att det gör. Och jag kan säga att när man då isolerar SARS-CoV-2 så hade man 56 miljoner legobitar. Det är nu som man tar till mjukvara. Och så säger man till datorn, varsågod och bygg. Men ritning saknas. Så när de upptäckte då SARS-CoV-2. Det var den här studien. A new coronavirus associated with human respiratory disease in China. Och den publicerades då 2020. 3 februari 2020. Det är faktiskt ganska viktigt det här datumet. 3 februari 2020. Man fick lite olika modeller beroende på vilken mjukvara man använde. Men man bestämde sig för att använda den här mjukvaran som heter Megahit. Tycker jag är lite komiskt. Så att Megahit plötsligt bara då upptäckte SARS-CoV-2, byggde ihop det. Av de här 56 miljoner legobitarna så valde mjukvaran då att 30 000 genpar används. Och så har man då konstaterat, oj, på alla ställen passar inte de här bitarna ihop riktigt som datorn har byggt. Men då får den fylla i med egna koder. Där det blir så här små ojämna mellanrum. Det kallas för alignment när mjukvaran gör så. Och till sist har vi då fått ihop 30 000 genpar och så har man då upptäckt ett nytt virus. Tror det räcker. Jo, ni kommer ihåg här. 3 februari 2020. Ja, det här ska jag också säga. Problemet är ju bara att man aldrig kunnat upprepa den här upptäckten som man gjorde av SARS-CoV-2. En grundförutsättning för att någonting ska vara vetenskapligt är att det ska kunna upprepas av andra forskare på samma sätt. När de följer instruktionerna och gör likadant. Det är det som är den här objektiviteten. Man har aldrig kunnat återupprepa det här. Däremot så håller man ju hela tiden på att försöka kolla. Så att just nu är man uppe i 9,8 miljoner olika genomer världen över. Som man har byggt ihop för SARS-CoV-2. Det är ju lite lustigt också. För att faktum är ju att SARS-CoV-2 är ingenting annat än en datorsimulering. Och det fanns ju inga virus från början. För ingen människa i hela världen har någonsin fram till denna dag kunnat isolera ett virus direkt från en människa eller ett djur. Jag säger det igen. Ingen har någonsin isolerat ett virus direkt från en människa eller ett djur.
PCR test. Här står det då, det var det här som var grundläggande för metoden. Detection of 2019 novel coronavirus by real-time RT-PCR. Det här är ju då kul att den här studien kom 23 januari 2020. Det betyder att innan man har publicerat upptäckten av SARS-CoV-2 så har man publicerat sättet hur man ska hitta SARS-CoV-2. Och då kan man ju tänka sig, men vänta lite, hur kunde de bestämma det innan man hade klarlagt hur viruset såg ut? Ja, men det står här, ni ser ju. We aimed to develop and deploy robust diagnostic methodology for use in public health laboratory settings without having virus material available. Jag vet inte om det kan bli så mycket tydligare än så här. De har alltså utvecklat ett test för hur man ska hitta ett virus som de aldrig haft tillgängligt. Och de skriver det själva i sin studie som publicerades innan man hade offentliggjort upptäckten av själva viruset. Och PCR-test, alltså det som den går, alltså ni ska, det här måste ni veta. Ett PCR-test, det söker aldrig någonsin efter det virusgenom som de påstår. Alltså ni vet de här 30 000 legobitarna. Ett PCR-test söker aldrig efter ett virus på det sättet. Man väljer ut några små pyttekorta avsnitt som ett PCR-test ska försöka detektera. Men man vet ju aldrig varifrån de här avsnitten kommer eller om de har någon motsvarighet i verkligheten. För ni kommer ihåg hur den här soppan såg ut. Med en massa bland annat njurceller både från apor och människofoster och så vidare. Man valde ut tre stycken då, såna här primers, markörer som det kallar för det här PCR-testet för SARS-CoV-2. 20-30 genpar. Av 30 000 som kom från 56 miljoner legobitar så har man då valt ut 20-30 genpar gånger 3. Och det här är ungefär som att säga att vänta, jag har ett jättebra test som kan kolla om du har ätit hamburgare till middag. Men i själva verket så detekterade det här testet bara om det fanns salt och peppar i din middag. Och det är så konstigt att hela världen kommer att testa positivt även om de inte alls har ätit hamburgare till middag. Ni kanske tycker här nu att det här är ju jättekonstigt. Är det ingen som reagerar på det här? Hur kan det här få fortgå? Det finns en man som faktiskt har reagerat på det här och har gjort så under väldigt lång tid. I Tyskland så startade han, eller han utlyste en utmaning i princip för hela världen. Vilket ledde till en mässlingsrättegång 2016. Den mannen, han är biolog och virolog. Heter Stefan Lanka. Och han har insett virusbluffen och därför utlyste han som en utmaning år 2011. 100 000 euro till den som kan bevisa mässlingsvirusets existens och storlek. Det här gjorde han för att de hotade med obligatorisk MPR-vaccination i Tyskland. Det fanns en läkare som tyckte att det här var ju lätt förtjänta pengar. Så han skickade 6 stycken studier åt Stefan Lanka och sa hit med pengarna. Stefan Lanka sa nej. Ingenstans i de här studierna har ni isolerat virus. Och där ingick ju också John Franklin Enders studie från 1954. David Bardens, han surnade ju till förstås. Och så tog han det till rätten. Och sa att den här mannen har lovat 100 000 euro om man kan bevisa mässlingsvirusets existens. Här är 6 studier. Och han ger mig inte pengarna. Så det blev rättegång. Och i första instansen så förlorar Stefan Lanka faktiskt. Han överklagade. Det gick vidare till nästa instans. Och Stefan Lanka vann. Det här att han förlorade i första instans berodde på att där var aldrig de här 6 studierna åberopade som bevismaterial. Det vill säga David Barrens hade aldrig sagt att här har ni någonting att utgå från, alla domare.
Så domarna hade aldrig chans att granska studien. De gick bara på tro när de fällde domen. För alla tror vi ju självklart att mässlingsviruset existerar. Men i högre instans så hade de tagit med de här 6 studierna plus expertvittnen. Och då så vann ju Stefan Lanka, för det visade sig ingen av de här 6 studierna har någonsin isolerat ett enda virus. Så han vann, och vi kan alltså konstatera att tysk rättshistoria har alltså bevisat att den påstådda existensen av mässlingsvirus inte kan backas upp vetenskapligt. Och vad hände? Jo, Tyskland gjorde mässlingsvaccination obligatoriskt för barn. Vi ska titta på de kontrollexperiment som Stefan Lanka gjorde i samband med rättegången och som alltså ledde till att han vann. Jag ska hoppa till en slide här, jag övar faktiskt innan, så nu ska vi se om jag fixar det. Okej, okay. Så här såg det ut. Här har vi nu cellerna som kommer, här har vi den där cellkulturen som jag pratade om med diverse olika genetiskt material från djur och människor. Så slutar man att mata dem, det ser ni ju där, stop feeding, och det är för att cellerna ska bli hungriga så att de misstänkta virusen ska absorberas lättare av cellerna. Okej, okay, vi tar och sätter till. Vi tar och sätter till antibiotika. Vi vet allihopa att antibiotika är skadligt för celler. Och det står där under som förklaring att antibiotikan ska utesluta att den förväntade celldöden kan tillskrivas bakterier. Det är därför man tillsätter antibiotika, så man vet att det istället är ett virus. Okej, nu kommer då det här slemme från, i det här fallet, den mässlingssjuka personen. Det står här en injektion då med blod eller saliv från sjuka människor. Sätter man dit, och vad händer? Jo, det står där uppe att cellerna dör. Och man tror och säger att cellerna dör av ett virus. Nu handlar det här om att Stefan Lanka ville bevisa att det här kanske inte alls beror på virus. Så han gjorde en väldigt smart sak som ingen annan forskare fram till denna dag egentligen har gjort. Ja, där såg vi att cellerna dör, det sa jag den. Nämligen, han gjorde ett kontrollexperiment. Kan ni tänka er? Han gjorde ett kontrollexperiment. Det borde väl vara det självklaraste för alla forskare, men fram till denna dag, nej. Alltså, han tog den här soppan. Sen satte han inte alls dit något infekterat material från någon sjuk människa. Och vad händer? Tada! Cellerna dör. Precis på samma sätt. Och man konstaterar att det var på grund av starvation. Den första bilden där det står stop feeding. Och antibiotika som är en förgiftning, poisoning. Och faktum var ju att om vi tittar där ovanpå där vi har sjukdomen inblandad också. Så heter det också att cellerna dör av starvation and poisoning. Och det var det här som gjorde förmodligen ganska långt att han faktiskt vann då rättegången. Och man konstaterar alltså att celler dör på grund av antibiotika och svält, inte av något virus. Och jag ska läsa sammanfattningen av kontrollexperimentet under rättegången. Så här stod det, och det var ju ett helt oberoende laboratorium som utförde det här experimentet. Celldöd som orsakas enbart av laboratorieförhållanden och inte av ett virus har misstolkats sedan 1954 som bevis
på förekomsten och närvaron av, liksom verksamheten av ondskefullheten hos misstänkta virus. Döende celler används fortfarande som vacciner idag. Komponenter i döende celler omorganiseras för att skapa en virusmodell som faktiskt inte finns. Med resultaten från kontrollexperimenten, vilka sammanfattas nedan, är alla påståenden om förekomsten av sjukdomsframkallande virus nu motbevisade. Viruseffekten, alltså celldöden i provröret, vilken uppfanns och blev känd 1954, är en helt normal stressmekanism för celler i laboratoriet. Så det är inte så mycket egentligen att tillägga där. Stefan Lanka har nu efter rättegången som han vann fortsatt med de här kontrollexperimenten. Han har utfört 3 stycken experiment 2021-2022. Fas 1 visar att den cytopatiska effekten, alltså när celler dör, kan uppstå även med gest-RNA. Det här han publicerar på tyska, så den här finns publicerad. Sen fortsatte han att visa i fas 2 att konstruktion av SARS-CoV-2-genomet, oj då, det gick precis lika bra utifrån gästen. Det gick jättebra att få ihop, eftersom datorn sa att ja, nu har vi byggt SARS-CoV-2. Så här var lite lustigt, så han gick vidare i fas 3, så kunde han även konstruera HIV, mässling, Zika och Ebola utgående från gästen. Det vill säga, det är bara att säga åt datorn, kan du bygga det här? Ja, alltså har man flera miljoner legobitar så är det ju fullt möjligt att man kan bygga både ett hus och en bil och ett sjukhus och vad man nu vill bygga egentligen om man har en ritning. Man kan också använda sin egen fantasi och bygga precis vad som helst som inte finns någon ritning på. Nu klickar jag förbi den här så jag kommer vidare. Ja, nu ska vi gå igenom några historiska missuppfattningar som har byggts på med hänvisning till virus. Den här kanske ni har sett förr. Det här var en väldigt vanligt förekommande reklam på 1950-talet. DDT is good for me. Man kunde också se såna här grejer i tidningarna där hemmamammorna uppmanades att spruta alla skafferier och matskåp med DDT för att hålla insekter borta. Ta det lugnt barn, ni kan simma tryggt. Jag ska bara spruta lite DDT så inga myggor eller småflugor stör er. Så här såg vardagen ut på 1950-talet. Är det någon som vet vart jag är på väg här med mina slides och vad som hände på grund av detta missbruk av gift? Ja, precis. Här ser ni en kurva. Eller 2 kurvor. Den sträckade linjen här, det är USA:s totala användning av DDT, BHC, arsenik och bly. Så det är inte endast DDT utan det är andra så kallade persistenta gifter som man har använt. Och den blå kurvan, det är ju då polioförekomsten i USA. Jag vet inte om jag tycker det här diagrammet talar ganska mycket för sig själv. Med tanke på att man aldrig någonsin har hittat ett enda poliovirus, men man ser det här. Och det lustiga var ju att när man börjar kanske någonstans ana att whoops, vi gjorde ett litet misstag med DDT. Hur ska vi fixa det här lite snyggt sopade under mattan? Ja, Rachel Carson kan skriva en bok som heter Silent Spring. Där hon observerar att fåglarna har slutat sjunga för att de har blivit förgiftade av DDT. Åh, så ansvariga våra myndigheter. Varför då förbjöd de användningen av DDT för att rädda våra vackra småfåglar? Och ingen ifrågasatte ens om det kunde ha någon slags skadlig effekt på människorna.
Och ingen ifrågasatte heller varför de slutade med DDT, för de ville ju rädda fåglarna. Så det här är en enorm skandal som är sopad under mattan totalt. När vi nu pratar om såna här viruskatastrofer genom åren, vilken är det som vi alltid ska vara mest rädd för? Den är grunden för alla influensa, A-epidemier och pandemier. Någon som vågar gissa? Influensa, men vilken? Vilken var den hemskaste? Ja, precis. Spanska sjukan. Okej, så spanska sjukan 1918. Nu ska jag berätta om en verkligt intressant studie. Det var en man som hette Rosenau. Han gjorde flera olika studier, flera olika experiment, men en sammanfattande av dem då är från Boston. Den publicerades i JAMA 1919. Det var totalt sett 100 marinsoldater. Och det här är faktiskt lite äckligt tycker jag, men de här marinsoldaterna, de var jätteglada över att få kunna bidra till förståelsen för spanska sjukan, så de ställde upp gladeligen med att man började med att man tog spott, slem, man spolade igenom näsorna på alla de här dödssjuka patienterna på sjukhusen under den här influensaepidemin. Och sen så sprayar man det här slemmet i ögonen på den här försökspersonen. Man tryckte upp det i näsan på dem, man sprayade i halsen, man lät dem dricka det här slemmet. Sen så nöjde man sig inte med det, utan man tog också och injicerade kroppsvätska, slem då, från de här sjuka människorna. Man tog faktiskt och injicerade deras blod i de här försökspersonerna. Och sen så tog man med sig de här marinsoldaterna till sjukhus som var fulla med folk som hade insjuknat i spanska sjukan. Så hade de noggranna instruktioner om att de ska gå fram till en sjuk patient, skaka hand, sätta sig väldigt, väldigt nära dem. Och så ska man prata med dem i 5 minuter. Sen så ska den sjuka rakt i ansiktet på den friska, som då i sin tur ska andas in. Och sen så ska den sjuka hosta 5 gånger rakt i ansiktet på den friska som samtidigt andas in. Sen så skulle den här friska personen gå vidare till nästa sjukbädd och upprepa det här hos 10 patienter. Och de fick mycket beröm för de följde instruktionerna utmärkt. Gissa hur många av alla de här 100 som blev sjuka efter det här experimentet? Ingen. Inte en enda blev sjuk. Så mycket var det med den smittsamheten. Och nu sitter ni ju där och funderar, men vad var då orsaken till spanska sjukan? För det är ju inget tal om att många dog. Jättemånga människor som dog. Är det någon som vet? Det finns inte bara en enda, kan säga. Det finns flera faktorer, så ni får ge lite förslag. Vaccinationer, absolut. Mer? Gifter. Är det någon som vet ett specifikt gift som användes väldigt frikostigt på den här tiden? Martin? Aspirin, precis. Aspirin var relativt nyuppfunnet. Man gav dem hästdoser för man trodde aspirin var någonting som frälsar oss från sjukdom och elände. Och när man idag har gått igenom rapporterna från hur de här, så i första hand var det ju soldater, 20-40-åringar som dog. Hur de dog, vad de hade för symptom. Så det är bara check, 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 check på det som idag är erkänt som aspirinförgiftning. Och orsaken att de ju fick aspirin, det var faktiskt då att de ju blev så fruktansvärt sjuka av alla vacciner som man tyckte att de måste ta under krigstiden. Sen så ska vi också komma ihåg att under den här tiden så hade vi en miljö som påminner mycket om det vi har sett de här senaste 2 åren. Jag såg en väldigt talande bild, en karikatyr kan man väl säga. Där 2 stycken tanter gråter vid gravstenen
Och så står det på gravstenen så här: död med covid-19. Och hon säger: men stackaren, som om det inte hade räckt med att bli överkörd av en buss. Och lite så var det också på den här tiden, att alltså vi hade krigsförhållanden, fruktansvärda levnadsförhållanden för soldater ute i krig. Men när de dog så var det väldigt enkelt bara att sätta att det var spanska sjukan. Ja, precis. Och det hör till soldaternas levnadsförhållanden. Så jag skriver här att verklig orsak till massdöd: massförgiftning genom vaccinationer och medicin, aspirin. Andra sjukdomar: soldaternas levnadsförhållanden, klorgas. Man använder det som i kriget, bland annat senapsgas är ju en klorgas. Nitroglycerin används ju också väldigt giftigt att andas in under långa perioder. Och svetsningen som krigsindustrin givetvis medförde, så har också väldigt många giftiga biprodukter. Så det fanns ju många orsaker, men allt jag har läst de senaste 2 åren så pekar på att det är vaccinationerna och aspirinen som var de här tyngsta orsakerna. Så av det här så kan vi väl konstatera att karantäner, avstånd, munskydd, visir, plexiskydd, vaccinpass, handsprit, sluta kramas påbud, stanna hemma påbud och så vidare. Allting är bara ovetenskapligt nonsens. Ingenting av det här har man någonsin kunnat bevisa i en enda vetenskaplig studie att ha en gynnsam effekt. För man har aldrig någonsin kunnat påvisa att det finns ett virus, och man har aldrig någonsin kunnat påvisa att en människa smittar en annan människa genom närkontakt eller utbyte av kroppsvätskor på det sätt som vi förutsätter idag. Vad sa du? Att allt det här är farligt. Ja, ja, ja. Ja, men alltså att ha ett munskydd på sig, det är ju som att andas in sin egen avgas. Ångesten. Ja. Ångesten, rädslan, stressen. Det är jättemycket som följer med. Handspriten är ju väldigt giftig. Det finns många, många barn som har förstört sin hud totalt på händerna för att de tvingas sprita sina händer 30 gåner om dagen. För att döda alla bakterier. Ja, jag kollar bara på tidtabellen här. Nej, men det ser bra ut. Några ord om bakterier. Nu har vi pratat mest om virus. Jag kommer inte att prata så mycket mer om bakterier. Men det är ju som sagt rätt chockerande att man aldrig har kunnat bevisa att bakterier heller är smittsamma saker som förorsakar sjukdomar. Så vad har de då för egentlig funktion? Bakterier är faktiskt inga fiender. Utan de är ju våra vänner som alltid eftersträvar en balans i vår kropp. Och vi består ju av en massa, massa bakterier. De är faktiskt städare. De tar hand om avfall i kroppen, exempelvis döda celler. Och det är därför som om vi råkar ut för en skada, vi får ett sår, det betyder att celler dör. Ja, men då rusar bakterier dit för att börja städa upp, käka upp det här döda cellmaterialet. Och vi får då alltså en inflammation. Och sen så ger vi skulden till bakterierna. Men det är faktiskt så att när en inflammation uppstår så samlas en massa bakterier för att städa upp. Ni kan jämföra med brand, men vid en brand. Så alltså de här bakterierna kommer dit till branden och försöker släcka den och lugna ner den. Och så går vi dit och skjuter alla brandmän som försöker släcka den här branden. Och det fattar vi ju att det är... Alltså i det långa loppet så har det ingen lycklig utgång. Och nu kommer vi in på pleomorfismen igen. Bakterier anpassar sin form och funktion enligt terrängen. Det kallas också för terrängteorin, för att alltid kunna försvara oss. Och här, det här har en enorm effekt på exempelvis hur vi ser på antibiotika. För när vi är sjuka så det är väldigt vanligt att om det är en bakterieinfektion, ta antibiotika så blir det bra. Låt säga att vi har ont i halsen. Och ja, det blir ju oftast bra. För det som händer då är att bakterierna som vill hjälpa oss att städa upp, vi hade någonting som är ogynnsamt i vår kropp, de vill hjälpa till att återställa balansen. De säger till sina polare: ja, den här idioten trycker i sig gifter, antibiotika. Dags att anta en ny skepnad. Så de drar sig tillbaka och de byter skepnad. Och vad händer ofta när vi äter antibiotika? Jo, vi får en svampinfektion.
Men det är bakterierna som har genomgått pleomorfism, alltså de har morfat om sig till svampar och försöker jobba på det sättet istället. Och vad händer? Ja, men vi drar på med en ännu starkare giftkur. Och så håller det på så här. Och till sist så upplever vi inga symptom längre. Men tiden går, några år, flera år. Och sen så funderar man, nej, vad har hänt? Varför har jag fått cancer? Eller varför har jag fått en kronisk sjukdom? Vi har ju förgiftat kroppen konstant och motverkat det som naturen har försökt göra. Det vill säga skapa en rensning, skapa en avgiftning. Och det medför obehagskänslor, ja. Men det kanske är meningen att vi ska ligga hemma i sängen, dricka mycket vatten för att hjälpa kroppen att avgifta sig. Men det normala idag när man får sjukdomskänsla är att man trycker i sig en Alvedon eller Panadol eller någonting och sen går man på precis som förr. Istället för att lyssna på sin egen kropp. Kanske stå ut med de här obehagskänslorna några dagar, men istället vet att nu har kroppen rensa. Ja, vad är då anledningen till att någonting ser ut att sprida sig? För det kan vi hålla med om. Det kan vi ju uppleva att någonting gör. Vi har ju varit inne på flera saker. Är det någonting ännu som ni tänker att kan vara en annan orsak än påstådda patogener? Ja, någon sa. Absolut, vind och väder. Någon sa strålning. Vad sa du? Vad menar du sprider sig? Ja, alltså det här när vi upplever en smitta som befolkningen får. Eller många på som vistas på samma ställe får. Stress och kost. Ja, stress, kost. Absolut. Kosten hänger samman med näringsbristen. Förändringar i atmosfären, luftfuktighet, solljus. Det är därför som jag åtminstone tror att vi har mycket mer förkylningar vintertid. Bakgrundsstrålningen kan ha, gassammansättningen. Exempelvis har det visat sig att stora befolkningar kan bli väldigt sjuka efter jordbävningar. Eller när kometer och kometskräp har kommit väldigt nära, till exempel på 1300-talet när vi hade digerdöden, var det som förorsakade att så många dog. Det stank i stora delar av Europa av ammonium. Förgiftningar, framförallt. Det här är intressant. Människans inneboende strävan att synka sig med andra, härma andra. Det här kan vi utveckla lite mer. Det är ju till exempel så att om jag nu ställer mig här och gäspar väldigt stort. Så jag säger, nu har jag ingen gäspning på lag, men kanske om någon av er gäspar och jag ser det så kommer jag att stå här. Och så kan man fråga sig, är det faktiskt då Jespus bacillus som har smittat oss? Eller är det någonting annat? Samma sak, börjar jag skratta så kommer jag att se många som skrattar tillbaka. Och vi kan ju gå längre än så. När kvinnor vistas nära varann under längre perioder, samarbetar intensivt, så vet man att deras menstruationscykler synkar sig med varann. Även om de inte var synkade från början. Det finns ingen så kallad vetenskaplig förklaring till varför det är så här. Men det är som att våra kroppar på något vis utbyter information med varann. Och det här har man också prata om när det gäller de här så kallade barnsjukdomarna. Ni vet mässlingsparten och vattkoppsparten. Man fokuserar ju på de som blir smittade. Men grejen är den att det är ju inte alls allihopa som blir det någonsin. Det är också många som inte blir smittade. Och då tror man att kroppen har förmåga, en förmåga som vi inte förstår oss på. För att i 150 år så har forskningen riktat in sig på germ theory. De har aldrig tittat på alternativa orsaker, andra orsaker. Så det finns, jag kan inte bara slänga fram en studie och säga så här är det istället. Men det vi vet är att man har aldrig hittat ett virus. Man har aldrig kunnat visa att en bakterie faktiskt är smittsam och förorsakar en samma sjukdom i en annan människa. Så att när de träffas på så kallade vattkoppsparten så kanske kroppen pratar med andra barn
och säger att dags för dig för en utrensning. Och dags för dig, där var ingen mottaglig för en utrensning. Och barn växer väldigt fort, det betyder att de har en snabb cellomsättning, celler dör. De kanske oftare måste ha de här utrensningarna just därför. Hormoner och feromoner för all del. Som sagt, det här med kvinnans menstruationscykel, vi vet inte hur det går till, men vi ska aldrig underskatta de här. En annan intressant sak är placebo- och nocebo-effekten. Det var faktiskt så att när man gjorde en studie 1983 i World Journal of Surgery så visade det sig att 30% i en kontrollgrupp för cellgifter tappar håret. Alltså de fick bara placebo, de fick inga cellgifter alls. En tredjedel av dem tappade håret enbart för att de trodde att de hade fått cellgifter. Så då förstår ni, med tanke på den propaganda vi har utsatts för under 2 års tid, varför folk alltså kanske blir sjuka i en större utsträckning än normalt. Jag säger inte att vi har ingen högre beläggning på sjukhusen än normalt, det har vi inte. Vi har inga fler döda än vanligt, det har vi inte heller. Men jag kan ju tycka ibland att, men gud vad folk liksom är förkylda och ligger hemma och sjukskrivna och det är borta från skolan och allting. Och jag tänker att man har ju byggt upp ett sånt scenario i allas huvud att nu kommer du att få covid-19 förr eller senare. Så att stress orsakad av mediedrev och skrämselpropaganda. Då börjar jag vara till ända. Jag tycker det funkar ganska bra här med tidtabellen. Jag ska sätta upp en slide här under pausen. Som ser ut så här. För att nu är det så här. Ni ska inte ta det jag säger för någon slags ultimat sanning. Det vill jag inte. Utan min mening är att väcka er nyfikenhet. Att känna att ni ska våga ifrågasätta. Och börja leta på egen hand. Och dra era egna slutsatser av det ni läser och ser och hör. Och här har jag gjort några tips bara. För man behöver inte gå över ån efter vatten. Vi har ju en fantastisk podd som ni alla känner till, eller hur? Radio Kvibono, som är min absoluta favoritpodd. Där finns det dags datum 1, 2, 3, 4, 5 avsnitt som faktiskt beskriver det här som jag har pratat om nu i drygt en timme. Jag vill ju säga, jag är ju väldigt stolt över att Sverige har en person som är oerhört kunnig om det här jag har pratat om. Han heter John Blade. Han är en purekta norrlänning, namnet till trots, så han pratar svenska. Han har samlat, bland annat på sin kanal truthseeker.se, så har han samlat ihop ett sånt här så kallat utbildningspaket. Tips på en massa länkar och studier och filmer och böcker. Så där har jag klippt in 3 böcker som finns. 2 av dem har jag här så att ni kan bläddra i dem under pausen om ni vill. De finns inte i salo här idag, men ni kan ju beställa dem från nätet. Virus Mania ser ut så här. Och sen What Really Makes You Ill. Och de som har författat What Really Makes You Ill, det är just de som man har intervjuat i avsnitt 95. Don Lester och David Parker. Så de sätter jag här. Och som sagt, det här säger den. Vaccinationer, risker och skador. Den enda svenska boken i sitt slag. Om vacciner, passa på att köpa den där av Peter. Jag kan säga att den här boken bygger ju på den uppfattning som etablissemanget har byggt sin uppfattning på. För att den här bygger ju på germ theory, men den har alltså sågat sönder vaccinerna i små bitar. Aldrig genom att säga vaccinera inte ett barn, utan helt enkelt genom att visa på den forskning som finns kring säkerhet och effektivitet kring respektive barnsjukdom och vaccin mot den. Tacksamt om man är lite oense med sin partner hur man ska göra med barnen och deras vaccinationer, så kan man ha den här som en gemensam bas att stå på. Men vi börjar med att titta den här, för den här har över 1000 referenser.
tidningar finns där som sagt. Och vi tar en paus. Tack så här långt. Jo, jag fick en sån här liten, ett litet önskemål om jag bara kunde berätta lite grann mer om min bakgrund. Och absolut kan jag göra det snabbt ett par minuter bara så länge ni sätter er. Jag har ingen som helst medicinsk utbildning. Det här kan man ju, kan ju folk tänka som så att ja, men då har jag ju heller ingenting att säga till om i de här frågorna. Faktum är ju faktiskt att man kommer ganska långt bara med vad ska jag säga, läsförståelse. Sunt förnuft, precis. Sunt förnuft och en förmåga att läsa och tänka kritiskt. Och sen är det också så att det kan till och med vara en fördel att man inte är skolad inom systemet. För det gör att man inte har blivit indoktrinerad på en viss linje. Så att man kan betrakta det utifrån. Ni vet ju det här uttrycket att man blir hemmablind. Det blir man lätt när man skolas in inom ett visst system. Och det är just av den orsaken och exempelvis som författarna till den här fantastiska boken, Dawn Lester och David Parker, de är inte heller medicinskt utbildade. De har bara efterforskat själv under 10 års tid. De kan betrakta det utifrån. Och sen så riskerar man ju ingenting heller. De kan inte säga till mig att vi drar in din legitimation. De kan inte heller säga till mig att vi kickar dig från jobbet. För jag har fördelen att få vara hemma mamma och ta hand om mina egna barn. Vilket jag tycker är det bästa yrke man kan tänka sig. Så att det är lite kort om min bakgrund. Och som sagt, min äldsta fick en vaccinskada. Och det var därför som jag ansåg att det fanns en orsak för mig att dyka ner i det här ämnet. Min förhoppning är givetvis att förhindra andra tragedier. För jag har fått ta del av så oerhört många genom åren som vaccinkritiker. Som när folk har berättat för mig, skrivit till mig, ringt till mig, pratat med mig. Samtidigt så kan man aldrig ta ifrån folk deras kommande erfarenheter. För att ibland är det så att en erfarenhet krävs för att man ska utvecklas och förstå saker på ett djupare sätt. Och jag har många gånger tänkt att tänk om min dotter aldrig ska ha fått den här vaccinskadan. Då ska förmodligen alla mina 5 barn vara fullvaccinerade. Det är ju omöjligt att veta. Men det fanns ju en djupare mening med att det blev som det blev. Så det jag kan säga till er är att lyssna på er egen inre röst och gör den efterforskning som ni själva känner att ni vill göra. Och som behövs för att skaffa den förståelse som ni känner er nöjda med. Vaccinen, nu ska vi gå över till det som jag har profilerat mig med. Prata om vacciners säkerhet och effektivitet. Det här är 2 stycken begrepp som man ständigt ser när man börjar läsa om vacciner. Överallt så hävdas det att vacciner är säkra och effektiva. Men vad innebär de här begreppen egentligen? Nu har vi nyss fått lära oss vad ordet isolering betyder i virologernas värld. Det är någonting helt annat än det som vi förknippar med isolering. Nu ska vi först i del A här titta på säkerheten. Och då kan jag först fråga av er. Hur definierar du begreppet säkert? Kan någon säga någonting? Vad tänker ni på? Om någon säger till er att det här är säkert. Tryggt. Oskadligt. Fungerar. Fast det kommer vi in i del B med fungerar. Kan någon bara med ord uttrycka? Ofarligt. Ofarligt, ja. Det var just något sånt liknande ord jag var ute efter. Själv tänker jag att det är någonting som saknar risk och som inte kan skada, som inte utgör någon fara. Och nu ska vi titta på säkerhetsprofilen för vacciner och se om vi utifrån vår förståelse av begreppet säkert anser att vacciner är säkra. Vi ska börja med att titta på några säkerställda vaccinbiverkningar enligt USA:s medicinska institut. Kort bakgrund var att på 70-talet så ökade de tilldelningen för, alltså vaccinbudgeten ökade de enormt. Så det kom väldigt många fler vacciner med i barnvaccinationsprogrammet i USA. Vilket givetvis ledde till otaliga skador och dödsfall.
som de då tog till, som de stämde vaccintillverkarna för. Sån är ju kulturen i USA. Ingen ska någonsin komma undan. Det här ledde då till massiva skadestånd för vaccintillverkarna. När de blev tvungna att ta ansvar för de skador som deras produkter förorsakade, så visade det sig att 16 av 17 vaccintillverkare sa vi lägger ner. Ingen idé. Det finns ingen lönsamhet i den här industrin längre. Där och då så skulle vaccinationen i sig av barn ha dött om marknadskrafterna skulle ha fått verka fritt. För det fanns ingen vilja att ha de här vaccinerna längre. Och det fanns ingen lönsamhet för tillverkarna. Men tyvärr fick inte de fria marknadskrafterna göra sitt här. Utan staten gick in och sa, vi kan ju aldrig tillgodose hela USA med vacciner om vi bara en enda vaccintillverkare. Snälla, snälla, kom tillbaka igen. Ni behöver inte ta ansvar för vad era produkter förorsakar. Vaccinindustrin är den enda industrin i hela världen som är befriade från ansvar för produkternas effekter. Förlåt, när var det man switchade? Vad sa du? När var det? Det här var 1986 egentligen är det här årtalet när det svängde. Mm. Men på 1980-talet så började den här debatten. Ska kolla lite här. Jo, så var det så då att det måste vara något virus eller någonting. Okej. Ja, men envist virus. Nej, men nu vill den här faktiskt inte samarbeta. Ja, precis. Jag måste titta lite här så att jag ser årtalen rätt. Jo, eftersom staten då hade gått in och sagt att till vaccintillverkarna att ni får immunitet, vi tar på oss ansvaret. Vi sköter om skadestånden till föräldrarna bara ni tillverkar vaccin. Då blev ju staten tvungen att göra ett väldigt noggrant register över vilka så kallade biverkningar som vaccinerna bevisligen förorsakar. För de insåg ju att framför sig kommer de att ha ett massivt jobb med en massa anmälningar från föräldrar. Så då gav de order till sitt medicinska institut att göra den största genomgången som någonsin har gjorts av all dittills existerande litteratur, såväl publicerad som opublicerad och fallstudier och så vidare. Och det här var år 1986 som de gav order. Den här studien publicerades i tre delar i början på 90-talet. Och det här, och det ska jag tillägga, man studerar de vanliga barnvaccinerna som man också ger här i Sverige. Difteri, stelkramp, polio, HIB, kikhosta, mässling, påssjuka, röda hund och hepatit B. Man kom fram till att de bevisligen förorsakar akut hjärninflammation, kronisk underfunktion av nervsystemet, ibland ledande till döden, inklusive neurologiska, motoriska, sensoriska, inlärningsmässiga och beteendemässiga problem samt egenvårdsproblem. Anafylax, som är en utbredd allergisk reaktion. Feberkramper. Ihållande otröstlig gråt. Brachial neurit, som är inflammation av armnerver. Guillain-Barrés syndrom, utbredd nervinflammation resulterande i förlamning. Vi fortsätter tyvärr. Akut artrit. Kronisk artrit. Trombocytopeni. Det är brist på blodplättar vilket gör det svårt för kroppen att koagulera om man drabbas av en blödning. Mässling, ofta atypisk. Död i mässling. Atypisk, det betyder att det är en mycket högre dödlighet än i det som vi kallar för normal mässling. Polioförlamning. Och död i polioförlamning. Det här var säkerställt då
fram till början av 90-talet. Och om ni vill läsa mera om den här processen så står det lite utförligare om den plus mycket, mycket mer i en bok som heter Vaccinationen, föräldrars dilemma. Och den här boken, den finns på nätet helt gratis som pdf-fil. Så om ni letar på Vaccination, en förälders dilemma, så kommer ni att hitta den. Den är skriven i slutet på 90-talet. Jag tycker den är lika aktuell idag för att den går in på historiken, bakgrunden, och den förändras inte. Och jag vill då uppmärksamma er att sedan den här vaccindomstolen grundades år 1986 så har cirka 4,8 miljarder dollar skattepengar utbetalats till vaccinoffer i USA. Och man kan ju tycka, men gud vad bra, de har en vaccindomstol som ersätter alla offer. Men tänk på att det här är skattepengar. Folket ska alltså finansiera sina egna vaccinskador. Medan industrin har noll incitament att göra säkra produkter. För de behöver aldrig ta något ansvar eller betala ut några pengar till de som skadas och dör. Vi ska titta lite grann på bipacksedeln till Hexion. Hexion är ett vaccin som används i Sverige nu och som ges till barn vid 3, 5 och 12 månaders ålder. Och Hexion, det antyder som ni hör på namnet, hexa betyder 6, alltså 6 stycken. Så att vi har 6 i ett vaccin. Och det är stelkramp, difteri, polio, HIV, kikhosta och hepatit B som ingår i Hexion. Jag kollar lite där på de sällsynta biverkningarna. Att de kallas för sällsynta är ju missvisande för man har väldigt få personer i de kliniska prövningarna. Så sällsynta biverkningar kommer inte fram på det sätt som sig bör. Kort uppföljningstid. Men vi ska se vad de skriver. Mycket sällsynta biverkningar då som kan påverka upp till 1 av 10 000 här. Episoder när ditt barn går in i ett chockliknande tillstånd eller är blek, slapp och okontaktbar under en viss tid. Jaha, är det här någonting som man tänker att man vill ge i 3 doser till sitt barn? För ni ska också tänka att risken för att det här ska hända får ni multiplicera med 3 eftersom man ger 3 doser. Och så nu utreder vi alltså vacciners säkerhet. Sen så tittade jag lite längre ner där de hade lista olika så kallade biverkningar som de inte kunde ange någon frekvens på. För att de framkom inte under de här kliniska prövningarna när man har en kort uppföljningstid och några personer bara som deltar. Enstaka fall av andra biverkningar som inte anges ovan har rapporterats med andra vacciner innehållande difteri, stelkramp, kikhosta, poliomyelit, hepatit B eller HIV och inte direkt med Hexion. Okay, men man har ju slagit ihop allt i ett så det är ju rimligt att man förväntar sig samma biverkningar som har kommit av de här enskilda vaccinerna så att de också uppkommer när man har slagit ihop dem. Och där ser vi då tillfällig inflammation i nerver. Vilket orsakar smärta, förlamning och känselstörningar. Exempelvis Guillain-Barrés syndrom. Samt svår smärta och nedsatt rörlighet i arm och axel. Brachial neurit, det har vi också nämnt redan. Har rapporterats efter administrering av vaccin innehållande stelkramp. Inflammation i flera nerver. Vilket orsakar känselstörningar eller svaghet i extremiteter. Kan egentligen uttala sen. Ansiktsförlamning, synstörningar, plötslig dimsyn eller synförlust som kallas då också optisk neurit. Inflammatorisk sjukdom i hjärna och ryggmärg, demyeliniseringen av centrala nervsystemet, multipel skleros. Okay. Har rapporterats efter administrering av ett vaccin innehållande hepatit B-antigen. Svullnad eller inflammation i hjärnan, encefalopati eller encefalit. Jaha. Det här var bara ett litet utdrag, det fortsatte ju. Men jag kan ju inte klippa en hur mycket som helst. Okej, okay. Så här får man reda på när man läser den bipacksedeln. Då ska vi titta på en annan.
Bipax är den för Rotatex, som är ett vaccin mot rotavirus. Vet ni vad rotavirus påstås förorsaka? Vad det säger att det ger hos små barn och vuxna också? Diarré. Mm. Kräkningar. Alltså i princip så snackar vi snackar om spysjukan. Mm. Magsjuka. Feber också. Feber, diarré och kräkningar är ju väldigt vanligt när man har spysjukan. Så tittar vi då på hur bipacksedeln ser ut. Vi börjar nerifrån faktiskt från de sällsynta som inträffar hos 1 av 1000. Vilken är då får multiplicera för man ger flera doser. Man ger 3 doser. Nässelutslag. Okej. Okay. Tittar vi på mindre vanliga som inträffar hos 1 av 100. Magsmärta. Snuva och halsont. Öroninfektion. Utslag och blod i avföringen. Det här med öroninfektion är väldigt intressant. För det är nästan inga föräldrar som vet att så gott som alla barnvacciner listar öroninfektion som en relativt vanlig biverkning. Och sen går folk omkring och undrar varför barnen har så mycket öroninflammation nu för tiden och varför de ständigt ska gå på antibiotika på grund av öronen. Vi fortsätter. Vanliga inträffar hos 1 av 10 spädbarn. Övre luftvägsinfektioner. Okej. Okay. Nu kommer vi till de mycket vanliga. De inträffar hos mer än 1 av 10 spädbarn. Det här är ju ett väldigt relativt begrepp. Mer än 1 av 10. Men de har ingen övre gräns. Jaha. Det kan ju vara 9 av 10. Sen ska vi multiplicera det med 3 för att vi ger 3 doser. Och nu kommer ni ihåg vad vi sa. Att rotavirus, vad för någonting. Så ser vi då på dem. Ah, feber, diarré och kräkning. Mycket vanliga. Så man kan ju ifrågasätta. Alltså vi ska försöka förhindra feber, diarré och kräkning med någonting som mycket vanligt förorsakar feber, diarré och kräkning. Ja, det är relativt nytt det här vaccinet. Men det är nog mer än 1 eller 2 år sedan. Hepatit B är nyare än det här. Alltså det här 6-1-hexon, det är nyare. Men det här kanske kom för kanske 5 år sedan. Någonting i den stilen här i Sverige. Men sen är det lite olika mellan landstingen. Vissa införde det tidigare och andra senare. Mm. Men nu ingår det i ert nationella barnvaccinationsprogram. Ett litet tips är att alltid läsa bipacksedlar, oberoende av om det gäller en medicin eller ett vaccin. Det står faktiskt på varje bipacksedel. Läs noga denna bipacksedel innan ditt barn får detta vaccin. Det är väldigt få föräldrar som är medvetna om vad som står på bipacksedlarna. Sen ska man ju komma ihåg att det står ju långt ifrån allt på bipacksedlarna. Det står egentligen väldigt, väldigt lite, men det ger ju oss lite information i varje fall. Då ska vi kolla lite på Vaccine Adverse Event Reporting System. För det var ju så här i USA då 1986 när staten tog på sig ansvaret. Då måste man också på något vis fixa ett statligt system för rapportering av skador från vacciner. För att man ska kunna hålla koll och göra statistik på alla anmälningar som kom. USA är ju unikt i det att de har ett sådant system. Det finns ingenting motsvarande i Europa eller Sverige. Jag var inne och kollade precis nu innan jag skulle komma hit. Så här riktigt färska siffror. Vi ska se alltså på dödsfallen. Det här är rapporterade dödsfall. Covid-19 är den blåa som stupar rakt upp. Den gula linjen är kumulativa dödsfall för alla andra vacciner sedan det här systemet kom i användning i USA. Och det togs i användning år 1990, det här rapporteringssystemet. Kumulativt betyder att man samlar på från år till år. Först låg det runt 200 dödsfall per år i början av 1990. Här nere. Sen så blev det mer och mer 300 dödsfall per år. Någonstans här så blir det 400, så 500. Så nu ligger de i 500-600 dödsfall per år som rapporteras från andra vacciner. Men det som ni ska lägga märke till är att sedan 1990 har vi kommit så här högt upp.
Totalt visade cirka 10 000 dödsfall av alla vacciner sammanlagt. Och på endast drygt ett år så har covid-19-dödsfallen från vacciner fullständigt outnumbered det totala antalet dödsfall från andra vacciner. Vad 17 är det som världen håller på med? Vi ska också titta på det här som är alldeles färskt som jag tog därifrån nu. Dödsfall per miljon doser, US only. Det är också igen då traditionella vacciner från 2006 till 2019. Och då covid-19-vaccinet 2020. Det är ju så här att när man säger att många har dött så kan de säga ja, men det är ju för att det är så många doser som har utdelats. Så på ett sätt så kan det vara mer rättvisande att säga dödsfall per miljon doser. Ni ser igen här längst till höger. Det här är covid-19-vaccinet. Det är ju det är så stor skillnad mot alla andra vacciner. Men det jag ville dra er uppmärksamhet till, det är den näst högsta röda stapeln. Det är den som är dödsfall per miljoner doser. Den näst högsta är den tredje röda stapeln här. Det är just det vaccin som jag precis visade er utdrag från bipacksedeln, Hexion. Det här hexavalenta, sexvalenta vaccinet som vi ger i 3, 5 och 12 månader. Tredje högsta, den har vi här. Det är rotavirusvaccinet. Som har då, alltså, man kan se det som en dålig utdelning. Låg grå stapel, hög röd stapel. Få doser, många dödsfall. Det här är influensavaccin, vanligt influensa. De delar ut väldigt många miljoner doser för att man ger det till en stor del av befolkningen flera doser varje år. Så det blir ju jättemycket vanligt influensavaccin som delas ut. De har få dödsfall anmälda i förhållande till så många doser som de delar ut. Antal dödsfall enligt dagar efter covid-19-vaccination. Okej. Nu ska vi räkna ut vad vi har två veckor. Här har vi 0 dagar, här har vi 5, 10, 15 dagar. Så där någonstans har vi 14. Så här mycket människor dör inom 2 veckor i USA efter att de har fått ett covid-19-vaccin. Vet ni varför jag just ville ha det här 14 dygn? Säg vad det är. Precis, därför att man inte anser att man är vaccinerad då. Alla de här som dör inom 14 dygn efter att de har fått en vaccination, alternativt insjuknar, de statistikförs som ovaccinerade. För att man hävdar att vaccinet inte har uppnått den effekt som man hävdar att det ska få. Så därför blir man statistikförd som ovaccinerad. Och det är därför som man, och så här är det också i Sverige, så här är det i Finland, så här är det i USA. Det är därför som tidningarna kan bara spy ut rubriker som säger att IVA är fulla med ovaccinerade människor. I själva verket handlar det om nyvaccinerade människor. Givetvis, jag kan inte säga, där finns säkert också ovaccinerade, men det är alltså helt de skriver det svart på vitt när man frågar hur klassificerar ni en ovaccinerad, så står det svart på vitt. Det betyder att det inte ännu har gått mer än 14 dygn efter den spruta. Det här är väldigt smått för er nu, men jag ska säga vad som står, för det här tog därifrån bara för att visa på lite biverkningar av just covid-19-vaccinet. Det första gula strecket, det är stroke, står det här. Sen kommer totala antalet biverkningar som har kommit in då till USAs biverkningssystem, det ligger då på cirka 15 000. Varav då 1300 är dödsfall av stroke. Och sen så jämför de det med det totala antalet biverkningar anmälda av alla andra vacciner sedan 1990. Och just stroke ligger då på 1600 fall. Så kan vi ta och titta på det här andra gula strecket. Det är hjärtattacker.
Vi har cirka 4600 anmälda sådana i USA, plus 1340 dödsfall i hjärtattacker. Sen har vi då myokardit och perikardit. Myokardit är hjärtmuskelinflammation och perikardit är inflammation i hjärtsäcken. Och här har vi då drygt 20 000 anmälda fall och så har vi då 256 dödsfall, står det där. Orsaken att jag tar upp de här tre är att jag vill att ni själva tänker efter. Känner ni till någon människa, kanske relativt ung, som mycket oväntat och utan förvarning plötsligt under det här senaste året har fått hjärtproblem eller har fått stroke eller har fått hjärtattack? Ja. Och det kanske man alltid gör, för det här är sjukdomar eller olyckor, vad man vill kalla det när man får en stroke. Men det är sjukdomar som finns runt om oss väldigt mycket. Men jag observerar att plötsligt höger och vänster, också i min egen hemby, friska unga människor som bara så släcks deras liv på en gång. Och man fattar inte vad det är som händer. Det här är en potentiell förklaring. Så många idrottsmän över hela världen? Ja, jättemånga idrottsmän. Så är det, ja. Det man ska tänka på är att det är väldigt svårt att få det använt som en skada. Så mörkertalet är ju enormt. Jag vill påpeka att man har gjort faktiskt riktigt seriösa studier vid Harvard på hur stor procent i USA som anmäls till Vaccine Adverse Event Reporting System. Den officiella siffran på hur många av alla egentliga biverkningar som anmäls är 1%. Så allt det här vi pratar om nu är siffror, så får ni ta gånger 100 för att få den förmodade verkliga siffran. Längst ner, det som jag har märkt ut här också, är artrit och artralgi eller ledsmärta. Bara för att det är så enormt mycket antal, 75 000 anmälningar på den. Och det kommer också en stor del anmälningar från andra vacciner på just det här. Vi ska ta och titta på det som vi har i Europa då. European Medicines Agency, EMA. De har ingen sån här... Man kan inte få ut den här statistiken därifrån, för vi har inget sådant system. Men de har varit vänliga nog att i alla fall redovisa för respektive covid-19-vaccin hur många anmälningar och dödsfall som har kommit in. Comirnaty, där har vi den summan då. Det är det som används mest. Det är Pfizers vaccin, så att vi har ju anmälningarna ligger där på nästan 637 000, och där är dödsfallen, och så likadant med Janssen och Spikevax, det är Modernas vaccin, och så har vi då AstraZeneca sist. Jag summerar ihop de här, för det finns inget program som gör det automatiskt, men vi har alltså totalt 1,1 miljoner biverkningsrapporter i Europa och totalt 10 121 dödsfall som är anmälda. Men ingen panik, kära vänner, ingen orsak till oro, för EMA skriver tydligt där att the authorized COVID-19 vaccines are safe and effective. They were evaluated in tens of thousands of participants in clinical trials and have met EMA's scientific standards for safety, efficacy and quality. Så jag vill säga att om det här möter deras standard på säkerhet, så vill i alla fall inte jag ha de produkterna. Kan vi kolla snabbt på Pfizers vaccin i Sverige, för det är ändå det som man har använt mest. Antal givna doser, drygt 16 miljoner. Antal inkomna rapporter, 54 000. Det här är siffror från den 24 mars i år, så det är riktigt nya siffror. Och här har vi dödsfallen längst ner. 296 dödsfall är anmälda då i Sverige. Och så skriver Läkemedelsverket verkligen. Helt ärligt, Läkemedelsverket kan inte med bestämdhet säga hur många som faktiskt avlidit på grund av vaccinationerna. Varför kan de inte med bestämdhet säga det? Jo, därför att de har inga resurser att undersöka hur det faktiskt förhåller sig. Är det också 1% som du sa om globalt? Nej, alltså det här tänker jag att det är mycket lägre, för att i Sverige har ni inget sånt system
som aktivt uppmuntrar folk att anmäla vaccinationsbiverkningar på samma sätt som vi har i USA. Så alltså, jag är mycket förvånad om vi kommer upp till 1% i Sverige. Jag tror det är ännu mindre, men det kan jag bara spekulera i. Det har jag inga siffror på som backas upp av studier. Men varför dör då folk av vacciner? Nu måste vi ta och tänka lite, vad finns i de här vaccinerna? Nu kommer ni ihåg den här soppan som jag visade när man tog den här vätskan från en sjuk människa och blandade den med lite celler, njurceller från apor och från foster. Och så satte man till antibiotika och antisvampmedel och så vidare. Det är det här som kallas för odlingsmedium och det här som är basen för vacciner. Och det kan då kycklingembryon, det är väldigt vanligt att man odlar det på också. Och som sagt, njurceller från apor kan också vara celler från mushjärnor, celler från aborterade människofoster och så vidare. I den här boken står det väldigt mycket just om vad respektive vaccin innehåller. Sen så använder man någonting som kallas för adjuvans. Adjuvans används för att, så att säga, förstärka immuniteten. Eller reta kroppen så att man får ett starkare svar på vaccinet. Och den vanligaste adjuvansen är aluminium. Aluminium är ett konstaterat giftigt ämne för oss. Och att säga att vi får i oss det via maten, det duger inte som jämförelse. För det är en helt annan sak att inta någonting via vårt matsmältningssystem än att injicera det förbi alla naturliga barriärer. Till exempel har vi stabiliseringsmedel som förhindrar kemiska reaktioner och att vaccinets innehåll separerar eller fastnar på flaskan. Och vanliga sådana är serum från nötkreatursposter och natriumglutamat som vi också känner som E621 eller en smakförstärkare. Natriumglutamat används till exempel i mässlingsvaccinet eller MPR, mässlingspåsjukaröda hundvaccinet. Vi hittar också andra kemikalier som då sägs att de är där för att döda oönskade bakterier och virus. Antibiotika, det har ju redan pratat om, såsom neomycin, det är ett toxin med utvecklingshämmande effekt. Samt formaldehyd, eller formalin, som är ett cancerframkallande toxin. Formaldehyd säger man då till exempel när det gäller poliovaccin att när man får den här geggamojan som man säger att det är ett isolerat poliovirus även om man aldrig någonsin har hittat ett poliovirus så tänker man, åh men här finns ju en massa virus som kan förorsaka polio hos någon annan. Vi måste döda virusen. Jaha, okej, okay, fast de är ju döda från början, säger de. Men okej, okay, vi ska döda någonting som är dött. Och hur gör man det? Jo, man gör det med formaldehyd. Man säger också ofta att man inaktiverar dem. Jag tänker lite, aha, det är väl som att hälla formaldehyd på en sten eller någonting och säga att ja, men nu har jag dödat den. Sen har vi också konserveringsmedel. De blir mer och mer sällsynta för att vi har sällan fler dosvacciner nu. Man har enskilt förpackade vacciner. Då behövs inte alltid konserveringsmedel. Men det behövs ibland. Då har vi fenoxietanol som är ett toxin som kemiskt liknar frostskyddsmedel. Och har en utvecklings- och reproduktionshämmande effekt. Och det här är inte allt. Det här är bara ett utdrag. Men ni förstår att när det här kommer in i kroppen på ett onaturligt sätt. Redan odlingsmedie innebär att vi får i oss främmande proteiner. Och jag kan säga så här, om ni injicerar några droppar mjölk så kan ni dö av det. Därför att proteiner får aldrig komma in i kroppen på det sättet. Utan det ska gå via vårt matsmältningssystem för att kroppen ska kunna bearbeta proteinerna på det sätt som vårt matsmältningssystem är tänkt att spjälka de här kedjorna. Var och en av de här jag räknar upp är i sig giftiga för våra kroppar när de injiceras. Och sen när vi då kör en cocktail av dem och dessutom flera vacciner på en gång många gånger. Vacciner och PSD. Sills, vet ni vad PSD står för? Ja, jag hörde någon som viska plötsligt spädbarnsdöd. SIDS är då Sudden Infant Death Syndrome, så det är alltså den engelska termen.
Men i Sverige kallar vi det för PSD. Här ser vi ett litet diagram. Det är kikhostevaccinet och stressframkallade andningsmönster. Och den här forskaren frågar om det finns en koppling till plötslig spädbarnsdöd här. Hon har då observerat andningsmönstret hos nyvaccinerade barn. Och ser i det här fallet att ni ser var vaccinationsdagen infaller. Det här antyder lugn, behärskad andning. Alla värden som går över 1000, och då är det här gånger 1000, så här vid första sträcket så är det redan 2000. Alla värden över 1000 indikerar en stressframkallad andning. Ni ser dag 1, ni ser dag 2, skjuter det i höjden. Och författaren till den här studien skrev så här. Vaccination är den enskilt mest utbredda orsaken till spädbarnsdöd och den som lättast kan förebyggas. Det här diagrammet är taget från den här boken. Så här finns det. Ja? Innehållet ur de så kallade covid-vaccinerna, covid-19-vaccinerna. Vet vi någonting om innehållet där? Ja, vi vet någonting om innehållet i covid-19-vaccinerna. Jo, vi vet väl en hel del. Det ska vi veta när det gäller innehållet i vacciner. Så kan de aldrig någonsin redovisa exakt vad de innehåller. För om ni tänker på odlingsmedel, själva soppan, så säger de här har du ett virus, varsågod. Men vi vet ju aldrig ens om det fanns ett virus från början, för de har aldrig någonsin hittat ett virus och lyckats isolera ett virus direkt från en människa. Så de har ju egentligen ingen koll på vad det är de förmedlar vidare. Att man ska. Så det här med att ta för givet att vi kan läsa innehållsförteckningen på fast.se, ja, vi kan ju läsa det som de tror att finns där. Men det kan ju finnas annat som de inte är medvetna om. Ja. Ja, det stämmer ju också att det är en affärshemlighet, och det har de medgett redan för länge sedan när vi skickat till någon ombudsman och fråga om de uppger alla ingredienser i barnvacciner. Så svarar han att de har ingen skyldighet att uppge alla ingredienser för att det är en affärshemlighet som är patenterad. Jag vet att det finns många som har hittat en massa icke-deklarerade ingredienser i de här covid-19-vaccinerna. Jag personligen tror själv, efter det jag har läst, att det finns batcher som innehåller olika saker. Vissa batcher har de konstaterat att har en långt högre biverkningsfrekvens än andra batcher. Och det är många som hävdar att det till och med finns placebo. För ni vet att det är ju fortfarande i experimentstadium. Nu är jag inte säker på om man har slutfört experimentet på vuxna. Men i alla fall, när vi gick in i covid-19-vaccinationen så var det fortfarande ett experimentvaccin. Och försökspersonerna var ju befolkningen. Och de vill ju ha någon slags placebokontroll också. Det som de kallar för placebo i alla fall. Jag har inte lagt mig in så mycket i just det här. För jag tycker att när vi har blåst ur källarvåningen, vilket vi gjorde i första delen. Så behöver man kanske inte alltid gå in så mycket på små detaljer i vacciner. För man vet att hela grundfundamentet är fel. För vi har aldrig hittat det här viruset som de påstår att de skyddar mot. Här såg jag på en studie. Den här hade jag utförligt gått igenom annars i mina föreläsningar. Den är från 2011. Och där frågade de sig då att infant mortality rates regressed against number of vaccine doses routinely given. Is there a biochemical or synergistic toxicity? De frågar sig alltså, finns det ett samband mellan antalet vaccindoser och infant mortality rate? Infant mortality rate betyder att man ställer sig frågan hur många barn per 1000 levande födda dör innan de har uppnått 12 månaders ålder. Och det här är en siffra som CIA samlar in från alla länder årligen och rangordnar dem. För det här är ett mått på den så kallade välfärden. Ju färre barn som dör, desto bättre välfärd har man i ett land. Det här är det man kom fram till. Nu ska jag förklara det här. Att här på den här lodräta axeln
så har man infant mortality rate, alltså dödsfall per 1000. Här har vi antal vaccindoser som man ger innan 12 månaders ålder. Det betyder att har vi 12-14 vaccindoser i det nationella barnvaccinationsprogrammet, så har länderna en infant mortality rate på drygt 3 per 1000 levande födda. Kommer vi upp i genomsnittligt 16 vaccindoser, så stiger infant mortality rate. Och ju flera doser vi har, desto högre infant mortality rate har vi. Och det här gick inte att bortförklara med slumpen, utan den här är statistiskt säkerställd, den här kurvan. Här vill jag tillägga att år 1970-74 så rapporterades 37 dödsfall efter DPT-vaccination i Japan. DPT, difteri, polio och tetanus, stelkramp alltså. Och där var man så strikta som man sa, vänta lite, någonting är galet. Små barn ska inte dö efter en vaccination. Vid den tiden så låg Japan på 17:e plats i världen vad gäller infant mortality rate. Man blåste av barnvaccinationsprogrammet efter den här skandalen att 37 barn hade dött. Nu har jag igen fått något virus i den här musen. Den här är hämtad från den här studien som står här. Så om ni googlar på den här studien eller söker på, här finns ju det här PubMed-ID, men det kanske är så smått så att inte ni ser. Miller och Gary Goldman. Ja, Miller och Goldman heter de här. Ja. Men är det barn som injiceras med 24-26 doser? Ja, i USA. Mm. I USA får de så många innan de är ett år. Jag försöker komma till mina show notes så att jag säger precis rätt här, men... Ah, suck. Okej. Jag fortsätter i alla fall, jag tror jag kan det här utan till. Myndigheterna höjde vaccinationsåldern faktiskt till 2 år. Och vad tror ni hände år 1975? De låg på 17:e plats år 1974, höjde vaccinationsåldern till 2 år. År 1975, rakt upp till 1:a plats i världen. Från 17:e till 1:a, det enda de hade gjort var att höja vaccinationsåldern. Sen gick den tid och så började de erbjuda vaccination igen. Från väldigt späd ålder, möjligheten fanns. Människor har väldigt kort minne. De börjar vaccinera sina barn igen och PSD 4 dubblades direkt. Vad sa du? Det kommer jag inte ihåg nu. Jag slipper inte ner och titta på de här för tillfället. Jag vet inte, det bara 4 dubblades direkt, men jag vet inte vilken plats. Nummer 1 är de som har minst i hela världen. Så är det. Sverige ligger oftast, både Sverige och Finland brukar alltid ligga bland de här topp 10. Men 2 år, hur länge är man ett spädbarn? Ja, alltså infant mortality rate så räknas upp till 12 månader. Men spädbarn, ja, det är väl kanske mer, jag vet inte hur länge man officiellt räknas som ett spädbarn. Det vet jag inte. När man flyger så vet jag inte vad man är i den här. Vad sa du? Vid flygresor så räknas man som infant om man är under 12 månader. Ja. Okej, så förmodligen är man spädbarn under 12 månader då. Vi ska ta en titt här på en studie som publicerades i The Lancet år 1995. Den här konstaterar bara kort och gott att personer som fick mässlingsvaccin löpte 2,5 gånger större risk att drabbas av ulcerös kolit och 3 gånger större risk att drabbas av Crohns vid jämförelse med ovaccinerade. Så då vill jag ställa er frågan, håller vi med om att vacciner är säkra? Nej. Nej. Varpå vi igen kan fråga oss, men hur kan det då påstå att vacciner är säkra? Vi såg ju till exempel EMA. COVID-19 vaccines are safe and effective. Jo, därför att vaccinmaffian talar nyspråk. Vi konstaterar att virologerna också talar nyspråk. Men för dem
så är det så att på nyspråk betyder säkert att ett vaccin inte har mera biverkningar än ett annat vaccin. Och man kan fråga sig, what? Jo, för att vid kliniska prövningar av vaccinen så använder man inget äkta placebo. Utan istället får kontrollgruppen ett annat vaccin. Så ni vet, om vi ska kolla ifall man blir full av whisky, så har vi då en grupp som ska dricka ett glas med whisky. Och sen ska vi ha en kontrollgrupp. Vad ska kontrollgruppen göra? Ja, de kan dricka konjak. Och så jämför man sen, blir man full av whisky? Nej, men vi ser ingen skillnad med vår kontrollgrupp. De uppför sig på samma sätt. Alltså är det helt ofarligt att dricka whisky. Det är så här man bedömer säkerhetsprofilen hos vaccinen. Man jämför med säkerhetsprofilen hos ett annat vaccin. Och så här skriver faktiskt Folkhälsomyndigheten i en utbildningsbok då, som heter Vaccinationsprogram för barn. Med placebo menas något som inte innehåller den studerade substansen, men som ser ut som och ges på samma sätt som denna. Till exempel vaccin mot en helt annan sjukdom. Det är placebo för dem. Så fortsätter de senare. Vacciner som utvecklades i början eller mitten av förra seklet, vilket i princip är de flesta barnvacciner, är vanligtvis inte utvärderade med dagens krav på placebokontrollerade effektprövningar. Dessutom vore det oetiskt eftersom personer i kontrollgruppen undanhålls en etablerad och effektiv behandling. Så man motiverar det här med att kontrollgruppen får ett annat vaccin med att det ska vara oetiskt att undanhålla dem ett vaccin eftersom de är så effektiva. Det är liksom ett moment 22. Ett alternativ som vi kan se framförallt på de nyare vaccinerna är att det så kallade antigenet, det här viruset som man aldrig har hittat egentligen, så plockar man bort. Jag undrar hur man kan plocka bort någonting som man aldrig har hittat. Och så används resten av soppan som placebo, det vill säga konserveringsmedel och adjuvans och stabiliseringsmedel och så vidare. Sen ska ni komma ihåg att uppföljningstiden i kliniska prövningar är väldigt kort. Inga biverkningar på längre sikt kommer fram. Nu ska jag prata. När blir klockan så mycket? Nu ska jag prata om effektiviteten. Och när jag kom hit och tänkte att nu ska jag berätta om effektivitet. Och så började jag lägga upp. Och jag fick det inte att stämma i mitt huvud. Det var som, jag vill ha det pedagogiskt. Och liksom, fast... det kändes inte riktigt bra och det hade att göra med att vi har ju blåst ur källarvåningen i del 1. Och då fick jag stöd av läkaren Tom Cowan här i hans citat. Arguing over the efficacy and safety of vaccines becomes irrelevant once you understand that bacteria and so-called viruses don't cause disease. Så nu ska jag på något vis försöka visa att vacciner är alternativt inte är effektiva i att förhindra angrepp från bakterier och virus som inte förorsakar sjukdom hur som helst. Och virus har man aldrig ens hittat. Så ni förstår att det är lite... Men jag samtidigt... Ja. Jag bara undrar, om man aldrig har hittat ett virus, hur kan man då uttala sig om att det är en RNA-virus eller att det är en RNA-virus? Ja, men precis. Nej, alltså det de gör det är ju att de ser delar från celler som faller sönder. De ser ju i sitt mikroskop sönderfallande celler som dör på grund av antibiotika och utsvältning. Och det är de här sönderfallande delarna, en massa fragment hit och dit som också kan komma från de här njurcellerna eller från annat genetiskt material. Från våra lungor till exempel, om det är lungvätska de har använt. Det är det som de säger, att men där, jag ser en liten partikel. Det där är det förmodligen viruset. Precis. Men hur man kan säga att ja, men det finns ju en massa olika partiklar. Sen har man säkert tittat på att se dem ut på ett sånt sätt. Det måste vara ett RNA-virus och se dem ut på ett annat sätt så är det något annat virus. Men man har aldrig kunnat plocka ut den här partikeln från en människa och isolera den och studera dess egenskaper.
Ja, men vi ska försöka titta på effektiviteten i alla fall. Och då vill jag ju fråga hur ni tolkar ordet effektivt i vaccinsammanhang. Vad är det som ni förväntar er att ni ska få av ett effektivt vaccin? Inte få sjukdomen. Precis, inte få sjukdomen. Alltså är ett vaccin effektivt så förväntar vi oss att det ger oss ett skydd mot sjukdomen i fråga. Och nu, det är ju här, det är här som tankevurpan kommer. För att vad är det egentligen som vi ska skyddas mot? För vacciner utgår ju från bacillteorin, germ theory. Alltså att vi blir sjuka av virus och bakterier. Och det är ju dessa som vaccinerna ska skydda oss mot. Men virus finns inte och bakterier är inte onda, det vill säga patogena. Så det här är ju... Ja, men vi går vidare för jag förstår att del 1 kanske var mycket att ta in och kunna omsätta så här direkt. Kanske lite syntaxerror i hjärnan, så vi går i alla fall in på det här för att befästa och förstärka det vi gick igenom i del 1. Och då har jag några diagram här. Här ser vi förekomsten av kikhosta, eller det är dödsfallen i kikhosta i England och Wales från 1850 till 1965. Det här är för barn under 15 år. Och ni ser ju vid vita pilen när man börjar kikhostevaccinationerna. Så får vi fråga oss, förefaller det här som att kikhostevaccinet har varit effektivt i att så att säga utrota sjukdomen? Här kan vi titta på en intressant kurva, för det här är charlatansfeber från USA. Dödsfallen. Här har man aldrig haft något vaccin. Det har aldrig funnits mot charlatansfeber. Och vi ser en kurva där det försvinner i alla fall. Här har vi en kurva för dödsfallen i mässling i England och Wales från 1850 framåt, barn under 15 år. Ni ser var man påbörjar mässlingsvaccinationen vid vita pilen. Ja, jag tycker ju diagrammet talar för sig självt här. Och här har vi också incidensen, alltså inte dödsfallen. Det här är från Kanada i mässling. Och vi ser att det är samma sak här också, incidensen. Den stupar rakt ner. Vad tror ni det är som har fått incidensen och dödsfallen att sjunka så här mycket? Innan vaccinerna kom. Ja, alltså... Helt andra levnadsförhållanden. Man behövde inte leva så trångbott. Man fick bättre uppfattning om det här med rent vatten. Man kanske istället för att kissa i dike på gatan och sådär, så kanske vi fattar att vi behöver rena vattnet. Det kom många uppfinningar som gjorde att man kunde bevara maten på ett bättre sätt. Och så vidare. Så att det var levnadsförhållandena som gjorde att vi fick en klart mindre dödlighet i sjukdomar. Så här kan det se ut när man går in på CDC:s hemsida. Hur kan det då se ut så här? För det här ser ju klockrent ut. Klart att förekomsten av mässling minskar tack vare vaccinerna, eller hur? Men ser ni någonting misstänksamt här nu? Ja, precis. Ser ni var det börjar? 1950. De har kapat bort hela bakgrundsbilden. Nu var ju det här då i Kanada, det som vi ser nu. Men i alla fall, så vi kan ju förvänta oss att det är lite liknande i USA och Kanada. Och ni ser att om vi tar det från 1950 så kapar vi det någonstans här då. Så att man går miste om hela den här toppen som man sett innan. Hur ser det ut i Sverige? Jag tog med ett exempel här på difteri. Här har vi fallen av difteri i Sverige. De hade upphört helt innan man började vaccinera. Likadant med dödsfallen i difteri. Båda hade försvunnit innan vaccinen kom. Så hur kan det då påstå att vacciner är effektiva? Ja, ni kanske börjar se mönstret. Det är så här att vaccinmaffian, de talar ju nyspråk. Så det betyder ju någonting annat för dem. Det är så här att effektivitet för dem, det betyder inte alls
att ett vaccin skyddar mot sjukdom i praktiken? Och varför ska det göra det eftersom virus inte finns och bakterier inte orsakar sjukdom? Det är så här att effektivitet för dem betyder att man har kunnat uppmäta ett förhöjt antal antikroppar hos den vaccinerade. Och då behöver jag säga några ord om antikroppar. Vad är antikroppar då egentligen? Det som kallas för antikroppar, det är proteiner som kroppen bildar under vissa omständigheter. Namnet indikerar ju att vi har fått en kropp i oss som vi är anti, alltså försvarar oss mot. Men vad är det som vi ska försvara oss mot? Jo, det är ju virus eller bakterier. Men virus finns inte, nu börjar jag låta som en papegoja här, och bakterier gör oss inget illa. Så vad är det egentligen som kroppen bildar efter en vaccination? Antikropparna som mäts är globuliner som fungerar som plåster eller bandage för celler som har skadats på grund av förgiftning. Och det här är intressant, för vet ni att om ni till exempel får en lårkaka, ett jättehårt slag mot benet, så kommer man att kunna uppmäta en förhöjd antikroppsnivå i ert blod. För att då behöver cellerna repareras, för de har blivit skadade. Och då måste kroppen bilda globuliner. Och det är just därför som vaccinerna måste innehålla gifter. För annars så kan man inte uppmäta något antikroppssvar. Så med andra ord, i princip är alltså antikropparna ett tecken på att du har blivit förgiftad. Och när det går ur kroppen så har cellerna, vi kan anta att cellerna har blivit reparerade efter skadan. Dags för en booster, för nu har ni inget skydd kvar längre. Så vaccinering är ingenting annat än en upprepad förgiftning av våra kroppar. Och här vill jag poängtera att vaccinernas huvudeffekt ska ju vara att skydda mot sjukdom. Men om inte skyddar mot någonting så har ju inte vaccinerna några biverkningar. Utan det som benämns biverkningar är ju istället vaccinernas enda och huvudsakliga verkningar. Japp, jag vill säga att den sista punkten, det här när de här antikropparna går ur kroppen, så att cellerna har blivit reparerade efter skadan. Där vill jag säga att det här har jag inte läst i någon vetenskaplig studie. Jag har läst det av forskare som är inne på det här och hålla på med det. Men det här kan inte jag hänvisa, utan det här är min egen slutledningsförmåga efter det jag har läst genom åren. För jag vet ju att när man inte kan uppmäta antikroppar längre så säger man du måste få en booster. Då ska vi ta några ord om immunförsvaret. Och nu ser ni att jag satt det inom citattecken. Därför att det vedertagna namnet så indikerar att vi ständigt befinner oss i krig eller i beredskap mot naturen. Och vem är det vi krigar mot? Ni vet ju, det ska vara virus och bakterier som inte förorsakar någon sjukdom. Namnet indikerar också att vi kan bli eller är immuna, det vill säga oemottagliga eller resistenta. Men mot vad? Ingen är ju immun mot gifter eftersom ett gift alltid är ett gift, oberoende av dos, men däremot så tål vi olika mycket. Det är ju helt klart att alltså, en person som dricker en shot kanske blir helt däckad för att hon eller han inte är van med alkohol, medan någon annan som konsumerar stora mängder kan verka fullständigt opåverkad av en shot. Därför borde vi istället tala om ett självregleringssystem eller toleranssystem. För att alla är olika toleranta beroende på tidigare giftbelastningar, nutrition, ålder och så vidare. Igen den här individualiteten, man vet aldrig när kommer droppen som får bägaren att rinna över och starta den här avgiftningsprocessen som vi kallar för sjukdom.
Sjukdomar borde egentligen benämnas för utrensningar istället för att antas vara ett slags krigstillstånd. Då kommer vi till den avgörande kärnfrågan. Ni som inte hinner fotografera, ni får, det finns en lista där ni kan skriva in namn och mejladress. Så sätter jag in er på min kontaktlista. Därefter kan ni skriva skicka pdf eller någonting. Så kan jag skicka min presentation till er. Mm? Ja. Kärnfrågan, är vaccinerade barn friskare än ovaccinerade? För det är ju ändå därför vi vaccinerar, för att på något vis uppnå hälsa. Ska titta på några studier. Det här visar ett diagram. Hepatit B-vaccin, konstaterar man, ökar risken eller oddsen för specialundervisning med 8,63 gånger. Mm. Så att har vi, och här jämförde man ju inte hepatit B-vaccinerade med helt ovaccinerade. Man jämförde däremot hepatit B-vaccinerade med de som inte hade fått hepatit B. Däremot hade de fått alla andra vacciner. Men fortfarande såg man en så här stor skillnad i behov av specialundervisning. Det här är en oerhört intressant studie. Därför att här hade man helt ovaccinerade spädbarn kontra de som hade vaccinerats med DTP. Det här gjorde man i ett land i Afrika. Man konstaterar att DTP-vacciner ökar dödligheten hos flickor med 10 gånger jämfört med helt ovaccinerade spädbarn. Sammantaget för alla barn så ökar en vaccinering risken för dödsfall med 5 gånger. Här jämförde man faktiskt helt ovaccinerade barn med vaccinerade barn. Det här är en väldigt unik studie, för det är jättesvårt att hitta de här studierna publicerade i medicinska peer-reviewed journaler. Men det här är en sådan. Den publicerades 2017. Och den kallas för pilotstudie. Pilotstudie är liksom en, så att säga, mindre studie som är ny i sitt slag. Jag bara, aha, vänta, vi har vaccinerat barn sedan slutet av 1700-talet. 2017 släpper de igenom en pilotstudie där man jämför vaccinerades hälsa med ovaccinerades hälsa. Hur i 2017 är det möjligt att det ska behöva ta så himla lång tid innan man får igenom en sån studie? Men nu har man fått igenom den. Här, jag har två diagram på den. Här ser vi den röda stapeln är vaccinerade. Den blåa stapeln är helt ovaccinerade. Den första då beskriver lunginflammation. Klart större risk hos de vaccinerade. Och här har vi då öroninfektioner. Så det har vi ju varit inne på redan. Jag tycker att det här är samma studie men andra parametrar. Här ser vi att de vaccinerade barnen har 30 gånger högre risk att drabbas av hösnuva eller såna allergiliknande snuva. De har 3,1 gånger högre risk att drabbas av allergi i allmänhet. De har 4,2 gånger högre risk att drabbas av ADHD. 4,2 gånger högre risk att drabbas av autism. 2,9 gånger högre risk att drabbas av eksem. 5,2 gånger högre risk att drabbas av inlärningssvårigheter. Och 3,7 gånger högre risk att drabbas av störningar i nervsystemets utveckling. Och det här tycker jag att det här liksom behöver man. Klart att man inte ska nöja sig med en pilotstudie, men jag vet hur förbaskat svårt det är att få igenom en publicering av såna här studier. Så att den här finns tycker jag är jättebra. Och vi ska verkligen ta den på allvar. Nu är vi inne på sammanfattningen. Frågestunden blir 15 minuter försenad, men vi får ha lite överseende med en akademisk kvart här på slutet i alla fall. Det var faktiskt inte meningen. Här har jag glömt att sätta in punkt för punkt i programmet, inser jag nu. Jag brukar ta en punkt i gången, men nu får vi se allt på en gång. Jag läser i alla fall. Virus har aldrig isolerats direkt från en människa eller ett djur.
Därför kan man inte hävda att de existerar, än mindre uttala sig om deras egenskaper. Germ theory, alltså bacillteorin, saknar vetenskapligt stöd. Ihärdiga försök att smitta andra människor eller djur har alltid misslyckats. Vacciner är inte säkra eftersom de bevisligen förorsakar många allvarliga biverkningar samt dödsfall. Det är onödigt att argumentera om vacciners effektivitet eftersom den mäts i antal antikroppar, det vill säga globuliner som kroppen producerar som svar på en förgiftning. Globulinerna reparerar skadade celler men attackerar inte påhittade patogener. Eftersom hela vaccinindustrin baserar sin verksamhet på bacillteorin är vacciner ingenting annat än en förgiftning av mänskligheten. Det vi kallar för biverkningar är vaccinernas huvudsakliga verkan. Studier utförda på ovaccinerade kontra vaccinerade barn visar att de ovaccinerade har en bättre hälsa och lägre dödlighet. Och jag vill avsluta med ett citat. Without propaganda, there can, of course, be no large-scale immunization. But how perilous it is to mix up propaganda with scientific fact. If we boldly told the whole truth, it is doubtful whether the public would submit to immunization. Och jag läser det på svenska också för jag tycker det är så bra. Utan propaganda kan det naturligtvis inte finnas någon storskalig vaccinering. Men hur farligt är det inte att blanda ihop propaganda med vetenskapliga fakta? Om vi rättframt berättade hela sanningen är det tveksamt om allmänheten skulle underkasta sig vaccinering. Propagandan får SVT, SR, Göteborgsposten och allt vad det heter stå för. Idag har vi fått ta del av en del av vad vetenskapen säger. Valet kommer alltid att vara ert och bör så vara. Jag är för fria val och det tycker jag samtliga människor borde respektera vår frihet att välja själva. Men så länge vi inte har tillgång till information, så länge vi undanhålls livsviktig information, så anser jag inte att vårt val är fritt. Utan vårt val baseras på rädsla och propaganda. Och därför anser jag att den här informationen som jag lyft fram ikväll är livsviktig. Men valet är alltid ert. Och så som ni själva vill bli respekterade för ert val, kom ihåg att också respektera andra människor för deras val. Tryck inte ner det här i halsen på dem, för det kan få motsatt effekt. Ni kan så små frön och säga att jag har hört det här och jag har läst det här. Och har du sett den här boken till exempel? Men det går aldrig att tvinga någon. Det är som att försöka tvinga en alkoholist att bli nykter. Det måste finnas en egen vilja att nyktra till. Så man får vara lite ödmjuk helt enkelt. Och det är ju aldrig fel, för det behöver mera i mänskligheten idag. Snälla, tusen tack.